Ja, du. Förra videon gjorde var på svenska. Ja, och därför ska jag säga på en gång att när det står Sui Enma, det är då jag kommer ha de svenska videorna. Jag kommer säga det också på lördag till min engelska video. Så att de som inte kan förstå svenska behöver inte se den videon och inte förstå ett dugg vad jag säger. Därför. Och jag började första svenska videon ganska konstigt för jag hade absolut inte ett ämne att prata om. Det är därför jag ska ta och förklara varför jag tog det här med tidsskillnaden, alltså tidsuppfattningen mellan söder och norr. Jag är norrlänning. Ganska självklart eftersom jag bor uppe här i Norrland. Och min pojkvän är från söder. Därför så har jag sett skillnaden mellan norr och söder lite mer eftersom han är uppvuxen och född i söder. Så vi satt och pratade en dag för att jämföra Norrland och Sörland. Det är jättevanligt att man frågar vem ens mamma är, eller vem ens pappa är, eller vem ens farmor är om bor här uppe, om man träffar någon ny. En annan sak som är egentligen vanligare i söder, det är märkeskläder, märkesgrejer. Det är jättevanligt att man ser jättemycket folk med kanske Michael Kors, Louis Vuitton, Prada, you name it. Det är jättevanligt att folk har märkeskläder nere än här uppe. Jag säger inte att inga här uppe har märkeskläder eller märkesgrejer, men det är faktiskt mer vanligt att man ser märket här. Där nere menar jag, inte här uppe. En annan sak som pojkvännen min har märkt, det är att norrlänningar börjar är väldigt skygga och kortordiga. Vi pratar inte så mycket. Om inte vi känner personen, då är vi, ja, hej, mitt namn är. Och det är typ det i början. Man är väldigt så här tillbakadragen i början till andra människor som man känner. Men jag vill gärna att ni som kanske bor i söder eller ni som bor i norr kan komma på några fler saker som är skillnad mellan norr och söder. Det skulle vara jättekul att veta, för jag vet inte så mycket egentligen, för att jag är bara i söder 2 veckor max per år. Det är maximalt jag spenderar i söder, men jag spenderar majoriteten av mitt år här uppe i norr. Så jag vet ju hur norrlänningar funkar på större bredd, alltså de norrlänningar som bor här framför allt. Jag vet inte riktigt hur Umeåbo funkar och Skelleftebo och Luleåbo. Men de är ganska likadana på sätt och vis. Så därför vill jag att ni gärna ska skriva där nere och säga till exempel att Boråsbor beter sig så här till skillnad från något sånt där, bara något, ge någonting som är skillnad från där ni bor till något större ställe. Jag tog bara små grejer från norr och söder som pojkvännen är från söder och jag är här från norr. Och jag ska försöka få ett bättre slut till mina videos till nästa gång jag gör en svensk video. Men tills jag så säger ha det gött och vi ses nästa gång. Hej då!